Mia. Ja? Hej, det är jag som är Henrik. Hej, ja, jag förstod nästan nu. Hej. Fin du är. Tack. Fin. Fina knappar. Tack. Alltså, kanske var lite vågat att ta sushi så där. Du kanske inte tycker om det, eller? Jo, alltså jag älskar sushi. Jag äter det jätteofta. Nej, alltså jag hade faktiskt också jättemycket problem med pinnarna i början. Så. Alltså, jag brukar äta med händerna. Det får man göra i Japan. Så luktar inte den här lite konstigt? Nej. Nej, den luktar så. Men gud, var inte det där jättestarkt? Nej. Jag gillar när det är starkt. Okay. Alltså, du kan väl gå på toaletten? Ja, visst. Ja. Min farfar var fiskare. Jaha. Ja. Fast han är död nu. Okej, oj. Jag beklagar verkligen. Ja, nej. Det är ingen fara. Det var ju 10 år sedan nu, så det är ingen fara. Ja, då så. Jag brukade följa mig ut ibland på fisketurer. Det var kul. Jo. Jag känner att ja, fiske, det skulle kunna, man skulle kunna utvecklas i det på något sätt. Det... Ja, fast det blir inte så mycket nu längre då, sen han dog. Det blir liksom inte riktigt samma sak. Är du okej? Okay? Ja, men vi hade vår lilla speciella vik som vi brukar åka ibland och... Men vi hade våra lilla speciella vik dit vi brukade åka ibland. Mia? Va? Nej. Nej, gud vad jobbigt. Nej, lägg av. Och vadå, det finns verkligen ingen annan som kan komma och ta det. Men det är skitjobbigt ju, va? Ja, det är klart att det kommer olämpligt, men vadå, alltså... Ja, jag får väl komma då om ingen annan kan. Ja, okej, okay, jag kommer. Mm. Hej. Alltså, du anar inte vad som har hänt. Nu har servrarna på Karolinska lagt ner. Och jag är en sån här, alltså, akutperson som ringer om någonting blir fel och nu har de pajat och alla, du vet, ska springa runt och så gör den enda som kan. Alltså, jag måste verkligen gå. Okej, okay, ja, det låter ju allvarligt. Men det är klart att du måste åka om du måste åka. Det var jättetrevligt att träffas. Vi kanske ses någon gång igen. Ja, absolut. Okay. Och ta hand om det nu. Ja. Och ta hand om servrarna. Ja, detsamma. Hej då. Hej.
är kärlekens ljuva stund. Jag visste inte att klockan var så mycket, eller att den är det. Jag har semlor. Nej, men inte hade du behövt baka bara för att jag skulle komma och hälsa på. Nej, precis. Nej, jag har ju köpt dem förstås. Ja, jag älskar semlor. Ja, till och med i april. Jag tycker så mycket om den här uteplatsen. Ja. Tänk att jag hade ju faktiskt också en sån här kolonistuga. Hade jag? Nej, inte här. Det var på andra sidan stan. Och det var väl ungefär 72-75 skulle jag tro. Men kom nu så går vi ut och äter dem. Tänk, Sofia Wallander, kommer du ihåg henne? Nej. Nej. Hon har ju också en sån här kolonistuga här i närheten skulle jag tro att det var. Nej. Jag tror det var det. Jag kommer inte ihåg, men kom nu så går vi ut innan kaffet kallar. Ja, Sofia Wallander. Ja. Ja, nej, du kommer inte ihåg henne. Nej. Nej, det gör jag inte. Men nu... Tackar. Tänk du på Sofia Wallander. Och jag gick ju på Konstfack ihop. Ja. Ja, vad tid är det? Vi kramade almarna och... Jag åkte råder faktiskt. Har du testat det? Ät din semla nu, vet jag. Ja, tjap, moster. Men... Den ligger väl under grädden då, förstås? Ja, det är klart det för... Marsipan är det gottast av allt. Oj, vad svitt hela locket. En gummi här. Jag får svälja ner med kaffe. Var det gott? Ja, och det bästa av allt tycker jag var att du inte hade mjölk till semla. 17 också. Nej, men jag har aldrig mjölk till semla heller. Jag är så ledsen nu. Nej, tvärtom. Jag är glad. Det är bra. Man ska vara glad. Ja, jag är också glad. Åh, du är så söt när du ler. Som dagg och honung är din ljuva mun. Som rosor doftar du i junilund.
och likt en duva, vit och ren, är kärleken. Älskling, så kul är det inte. Jo, det är jätteroligt. Två... Ja, då vet jag. Två stycken och cykel på samma cykel. Blink! Ja! Det är din tur, hjärtat. Nu får du skärpa dig så att det blir dina poäng. Det finns nästan inga lappar kvar. Du måste skriva fler lappar. Hur ska vi göra sin klar? Ja, vi kan skriva lappar först. Varsågod. Det blir roligare då. Så, skriv en lapp nu. Det blir roligare då. Mm. Kan inte jag bara göra den här? Innan. Jag har några riktiga kioskvältare på gång. Du kan göra klart din sen då. Ja. Så, varsågod. Vad länge? Här. Du ska inte samla dem. Nej. Så lägger vi in. Okej. Okay. Varsågod, Lena. Får jag göra nu? Mm. Flygplan, flygare, en fågel, en större fågel, en albatross med stora ögon, en... en jättefågel som en drake, eller vad kan det vara för något? En svarv kanske, jag ingen om. Jag vet inte om jag orkar med henne. Vad gör du för någonting? Vad gör du? Jag håller väl på med flygplan här i alla fall, eller fåglar, vad fan det var. Jävla förlåt, det var ett missförstånd. Vad gör du? Jag skojar bara. Är du inte klok? Jag skojar bara, för fan. Lena, jag skojar bara! Lena, förlåt. Nej, det är okej. Jag har bara ingen lust att leka med. Det var inte så farligt. Vad blev du som torris? Fast jag håller med Lena, jag tycker vi slutar här. Men nej, vi kan inte sluta nu. Vi har flera lappar kvar. Nej, men jag vill faktiskt inte leka med. Nej, men Lena, förlåt. Det var inte meningen. Jag gör den sista. Okej, okay? Så får alla få mig en gissning. Så nu ska du gissa. Det här blir riktigt kul. Alla får gissa också. Alla får gissa. Är ni med? Är ni med? Frank? Mm, mm. Karin! Men ska du sluta?
Frack, jag tycker vi går hem nu. Kan du sluta? Hallå Lena, de knullar varandra. De knullar med varandra, har du inte fattat det? Håll käften. De ligger och knullar med varandra, ha? Kan du hålla käften? Men Katus, du är Anders. Ska du bli Anders? De knullar, jag vet inte att de knullar. De knullar tillsammans. Håll käften. Sätt igång nu på en gång också, gör det. Lena, kom tillbaka för att höra. Jag tror vi sätter oss på bänken där. Alex, vi kan inte vara ihop längre. Varför det? Vi får snart en sommarlov och efter. Och snart efter sommarlov ska vi börja igen nu. Vad är en ny fas? Min mamma sa att en ny fas är när man börjar i skolan. Här. Men de har ju gett dig. Varför ger du dem till mig? Jag kan inte ha dem. Varför det? Jo, för man får inte ha dem när man inte är ihop längre. Jag vill inte ha dem. Måste. Okej. Okay.